Då ska jag ta och förenkla det här uttrycket och sen stoppa in x lika med 3. Så vi har alltså 3 stycken x plus 4 minus 2x minus 6. Om jag har då 3 stycken x och ska ta bort 2 stycken x så har jag 1 x kvar. Och här har jag 4 minus 6, det blir alltså minus 2. Och sen tar jag det här då x minus 2 och stoppar in en 3 istället för x så får jag 3 minus 2 som är lika med 1.